någonting. Alltså jag kan inte riktigt se just nu. Det är lite svårt att se på skärmen i viewfindern hur ljuset är egentligen. Men jag har försökt att få till så att ljuset är bra trots att jag har väldigt gula glödlampor här. Dagsljuset, det är så soligt idag. Så det blev väldigt, väldigt skarpt. Så att vi kör så här och så slipper jag bli bländad. Det är rena rama kaoset bak, eller framför mig. Så vi är kameran. Det är knappt plats på kameran att stå där. Det är så stökigt. Och hela lägenheten har varit så stökig sedan jag kom hem till Sverige. Ni hörde rätt, jag är hemma i Sverige. Så den här videon kommer nog bli en liten update. Life update. Medan jag sminkar mig lite för att jag känner för det. Så tror jag. Har jag ens några klämmor här inne? Ja. Det så, vad har jag gjort på senaste dag? Jag kom till Sverige 31 maj. Landade jag. Jag åkte själv till slut. Rasmus är fortfarande kvar i Florida. För att ni ska förstå hur kaos det är här så... Ja, jag ljuger inte. Men jag har lämnat det så här för jag tänkte att jag ska verkligen rensa och lägga i ordning allting i min låda här för smink, helt enkelt. Jag ska iväg sen så jag tänker jag sminka mig lite mer enkelt, lite lättare än tanken. Ingen täckande bas liksom, utan mer en lättare sminkning för att det är soligt och varmt och det är inte gött att ha ett helt lager då. Men vi ska börja med... lite serum. Jag har verkligen njutit sen jag kom hem till Sweden. Det har varit så mysigt att vara hemma. Men det känns också så tomt att inte Rasmus har åkt hem. Vi har alltid åkt hem inför sommaren tillsammans. Så det har varit lite märkligt att åka hem inför sommaren själv. Och inte veta när han kommer. Men jag flög till Köpenhamn. Jag började att hälsa på min familj och umgicks med vänner faktiskt. Vad hittade jag på? Jag tog med min lilla syster till stranden och jag hämtade min lillebror från hans skola. Gick på min kusins student mottagning i Lund. Han gick på poolhem precis som jag gjorde. Men när man då inser hur många år sedan det var man själv tog studenten så... tappar jag hakan alltså. Det känns overkligt att det är så länge sedan. Man började, alltså nej det går inte ens att, det går inte ens att greppa. Hur konstigt det är att det är så länge sedan. Flygningen hem för mig gick väl ändå hyfsat bra. Alltså jag har ju alltid otur så att jag förväntar mig inte att det ska gå bra. För att det är alltid någonting. Alltså alltid någonting. Det blir otur. Alltså första flyget gick bra. Men för det första Lufthansa. Att man inte får plats med Fendis väska. Eller någon, alltså det var verkligen så trångt under sätet, precis, det ska vara så man ska få plats med väskan under sätet men det var en sån tjock flyttväst så hur kan man då säga att hon ska vara under där det går ju inte, alla andra plan vi har flygt så har det alltid gått, men det gick absolut inte jätteknäppt, då kanske man inte ska heller då ta betalt 5000 kronor för att flyga, okej nu blev det hälften som att jag bara flög hem hit men för att ett djur ska sitta under stolen när hon inte ens får plats under stolen. Jätteknäppt. Och jag blev bara så irriterad. Jag ska försöka släppa det. Men det gick ju bra. Det var hyfsat i... Det var för senat men sen flög in tid. Och när jag var i... Vad var det? Frankfurt och skulle byta flyg. Då ska ni veta att det blev försenat. Sen tar de ut oss på en sån här buss som ska köra oss till flygplanet. Och... i alla fall, vi fick åka ut på den här bussen och sen så stod vi där i 20 minuter och svettades och jag hade hoodie, alltså det rann på min rygg, det var så varmt och de ger oss ingen information helt plötsligt kommer någon och säger efter att vi har stått där typ 20 minuter in i den här bussen utan AC, mitt ute på väg till flygplanet, då är vi tvungna att vända tillbaka till gaten för att planet typ, det var något fel på det, ja det var jättedrygt i alla fall, så drygt, så tillbaka till gaten. Tillbaka upp för alla de där jävla trapporna. Och sen, som sagt, det händer ju alltid någonting när jag flyger. Eller ska någonstans, känns det som.
Om inte jag själv är i kontroll av det då. Men tillbaka in till gaten. Där fick vi sitta ytterligare ett tag. Vi var jättesena redan. Och sen till slut fick vi tillbaka oss ut igen. Ut i bussen. Ut i ett nytt plan. Och sen flög vi. Jesus. Alltså då höll jag på att tappa det. På ett sätt. Jag landade i alla fall i Köpenhamn. Smidigt. Tack och lov till slut. Jag bara, ja, äntligen. Min storebror hämtade mig. Och. Då kunde man liksom andas ut. Nu är vi framme liksom. Jag flög med 4 väskor. Rasmus fick tag. Han får ta resten av väskorna vi hade. Jag hade ändå Fendi också. Och 4. Jag hade nog inte kunnat ta med 4 själv faktiskt. Jag var ute med Elvira och käkade middag i Malmö. Och sen åkte jag upp till Karlstad i onsdags, så dagen efter studenten, min kusinstudent, dagen efter den, åkte jag upp till Karlstad och sen har jag varit här sedan dess, så nu är det exakt en vecka sedan jag kom hit. Och jag har verkligen lyckats röja mycket, jag har börjat alltså, in och kolla min vinter, för jag har lagt ut så mycket kläder, jag har rensat garderoben, det här kaoset, så jag liksom tar ett rum i taget och så rensar jag, så nu har jag verkligen nästan blivit helt klar med garderoben. Och det känns så skönt i själen. Dels att bara få in allt som man har tagit med sig nu från lägenheten i USA till alltså hit. Och in med de grejerna man vill ha kvar. Och sen har jag rensat ut lite gammalt och lagt ut på vinter. Och bara försöker bli av med. Så att nu har jag sålt en hel del. Och det känns så skönt i själen. Alltså verkligen. Så in där om ni vill kika på vad som är kvar. Det kommer komma upp mer dock. Det tar sin lilla tid och filma. Det tar sin lilla tid att fota och lägga ut sen. Så idag är det onsdag. Idag är det onsdag. Rasmus föräldrar ska komma och hämta Fendi idag. Och så ska de ha henne när jag åker ner till Skåne. Jag brukar ju ta med mig Fendi till Skåne. Men inte den här gången. För jag ska ju ner för festival. Främst. Och sen ska jag även på tillbaka vägen hit. Så ska jag åka och prova min bröllopsklänning för sista gången. Så pirrigt. Och det är bara enklare att inte ha med Fendi under hela den trippen. För hennes skull framförallt också. Att hon hade bättre att bara vara på en plats då. Än att flänga. Så de ska hämta henne idag. För att imorgon åker jag. Jag ska åka ner till familjen. Och sen på fredagen så ska Brikenda åka med mig upp till Båstad. Så jag tar med min gamla tjejkompis och brudtärna. Så kul. Så hon ska följa med på Summeron. Det har jag inte ens sagt än. Men jag ska på Summeron. Skräll liksom. Jag har hört det i typ alla år. Alltså så många år. Vad vill vi nu ha? Jag, ska vi säga, fick hem de här. Vad är den andra? Läpppennorna från Swede. Den mörka vill vi ha. Nyligen. Och jag är kär. De är så bra. Och jag önskar att jag fick den mörkare nyansen. Och att jag fick en lite ljusare nyans. Jag är så taggad på Summeron i alla fall. Det är så kul. Jag bara är lite orolig för vädret. För det står det ska regna både fredagen och lördagen. Och det får ju inte vara. För det första så får man inte ha en väska. För det är nya regler nu med allt som händer i världen just nu. Och det är lite så här. Jag har inte ens hunnit börja kolla på outfits. Det kommer vara tonight's mission. Men det svåra utmaningen alltså. Det är ju att man inte får ha någon väska. Det innebär att vad ska jag ha? Plånbok, mobil, rumsnyckel. Eller kort och något läppglans, det är ju inte hela världen, men en liten kam, alltså det hade ju varit gött att ha, men kan jag inte ha det. Sen hade det varit bra med en regnponcho om det börjar pissregna. Det har jag inte köpt. Det kan ju vara bra att ha. De brukar ha det dock på plats, men börjar det pissregna vill man inte springa runt och leta, då vill man ju bara ha en, tänker jag. Jag hoppas det inte regnar alls, även om det står att det ska det. Jag var hos naprapaten nu här i morse och knäckte nacke och rygg lite. Hon är grym. Jag har gått till henne sen förra sommaren. Och när jag kom dit till henne förra sommaren. Då var det alltså illa. Nu sa hon ju också att man märkte att det var mer underhållning nu. Att jag har liksom tagit hand om. Jag har ju gått och tagit en massage ibland. Och gått till henne ett par gånger. När jag kunnat. Och verkligen försökt att tänka på hur jag sitter. Och lite sådär. Så det var inte lika illa. Eller vad man ska säga. Igår. Var toppen med det. Då var jag ute och lunchade med Johanna på dagen. Och sen gick jag och käkade middag med Erika på kvällen. Och så tog vi något glasbubbel här hemma innan.
Så det blev en riktigt trevlig tisdag måste jag ju säga. Ska vi ta lite bejafransar? Jag var ju jättesjuk, det har jag glömt att säga. Herre Jesus. Jag var ju sjuk i Florida. Och det var ett tag, eller krasslig. Det vet ni kanske om ni såg golfologen. Så att jag var inte jättepigg. Hostig, förkyld och det ena och det andra. Det försvinner. Och sen när jag sätter mig på flygplanet till Sverige så kommer det tillbaka. Då bara börjar jag hosta. Jag får hostattack, alltså jag skäms. Så på hela planet så var jag ju hostig, jättehostig. Och sen efter det gick det ju bara utförs. Så jag kommer hem till Sverige och så har jag ju fått hosta, förkylning. Och det har typ inte lagt sig. Jag tappade rösten. Det var inte så att jag höll på att dö. Så att jag passade ju på att träffa familj och vänner ändå. Men dagen efter vi var ute på stan och hade käkat, eller vi och jag, då hade jag ingen röst. Sen hade jag tappat rösten i flera dagar. Men nu har rösten börjat komma tillbaka i alla fall. Tacka gudarna för det. Det har varit jättedrygt att inte ha någon röst, ska jag säga. Men förkylningen, inte helt bort än. Men den är väl på väg bort, skulle jag väl ändå vilja påstå. Alltså Samarone är ju verkligen den festivalen som jag har fortsatt gå på. Ni vet när man var yngre och gick på, nu finns ju inte många av dem kvar. Men det var inte så att jag fortsatte gå på dem så mycket efter jag har varit på dem. Samarone har jag alltid fortsatt att gå på, alltid liksom tyckt om. Det har varit en favorit. Så där har jag varit i alla år. Så det känns väldigt nostalgiskt och kul att gå dit i, eller gå på festivalen i år igen. Jag försöker få lite smalare bry, men det går ju sådär. Nej, men alltså när vissa hos dem bara står och täljs. Jag sprayar ju precis med Kajas that extra hydration. Jag gillar det här setting sprayet, men jag gillar inte hur det kommer ut. Jag tycker det kommer ojämnt. Jag tycker det kommer som splash. Och vissa är mjuka. Vissa är splash och vissa är mjuka. Är det jag som gör något fel? Eller är det någon som har det och bara känner att det är så med alla? Eller är det min som är ett måndagsexemplar? Eller gör jag något fel när jag trycker? För att jag vill ju ha det här mjuka. Och det blir bara pff, och sen pff. Det är det enda jag inte gillar med det. Annars gillar jag faktiskt det. Men jag vill inte ha typ en fet splash i huvudet. Och så blir det ojämnt jätteblött här med jättelite där. If you know what I'm saying. Nu tog jag precis bort klämmorna här. Och det blev en väldigt snabb och lite mer litbura. Så är lite och så får jag det över hela tröjan. Snälla, det ser dock ut som att den ska vara så, men det var ju inte fan. Jag vet inte om jag kommer hinna, och jag kommer nog inte hinna att städa här inne. Innan jag ska iväg imorgon. Jag har svårt att säga det. Det är så mycket jag har kvar. Jag vill liksom, det är inte bara det att jag vill städa. Jag vill rensa varenda vrå här hemma. Och städa samtidigt. Så det tar jag sin lilla tid. Och det får det göra. För att då blir det bra också. Men nästa steg är att jag ska iväg en sväng nu på dagen. Och sen kommer jag hem. Och då kör vi nog ett ryck. Jag ska även äta lite lunch då. Ett ryck där jag fortsätter vid garderoben. Kanske här inne. Eller... kök, jag vet inte, vi får se. Men jag måste börja packa till imorgon. Och därav behöver jag ju kolla igenom vad jag ska ha. För outfit alternativ med mig. För den är ju verkligen den jag kommer stå med länge. För att jag har ju beslutsångest. Och vad jag sa, eller skulle komma till innan, är att jag vet ju inte hur vädret kommer att vara. Det vill säga, du får inte ha en väska. Så du kanske behöver ha en jacka med en massa stora fickor. Så du kan få i dina grejer.
Men är det skitvarmt, då vill man inte ha en stor varm jacka. Och då är det ett större problem. Men problem två där är att jag har undrat vad jag har för stor jacka med stora fickor som man kan ha på sommaren. Som inte är en vinterkappa liksom. Jag behöver verkligen se över mina alternativ för att jag känner mig lite lost när det kommer till det. Jag såg en fin, det blev ett så här beige-vit jeansjacka på Gina när jag var nere där i häromdagen. Köpte inte den för jag ville kolla här först, men den är ju ett sjukt bra alternativ. Faktiskt. Så vi får se. Ska ni dit och har ni så fall några idéer? Tanken är att försöka få ut den här videon typ idag. För ja, det här är bara en liten sminkvideo och det var en liten catch-up med mig. För jag har inte lagt ut något sån där golfvideon. Och följer ni mig inte på Instagram så har ni ju ingen aning om att jag har kommit hem. Och det är så skönt att vara hemma i Sverige. Men nu längtar jag verkligen efter Rasmus. Han får gärna komma hem ASAP. Ska vi ta på någon lip oil eller någonting? Lite sån här. Det här är ingen lip oil, men vi tar på lite av den här. Nackdelen är om det blåser, för då har man håret i läpparna, bokstavligen. Men lite så. Och så behöver vi borsta igenom det här håret. Jag hittade den här fina, fina toppen. På Gina också. Jag gillar det här med ryggen. Jag har något liknande sedan tidigare. Men den här var verkligen snäppet bättre. Så jag ska länka den till er om jag hittar länken. Och så hörs vi i nästa video. Jag funderar på att fråga om ni hade tyckt det var kul att få en... I och för sig, jag kan ju inte filma. Men jag ska ju testa min bröllopsklänning på tisdag. Men jag kan ju filma saker och ting runt om. Efter sommaren hade jag tänkt att hälsa på familjen lite till. Och sen köra upp på tisdagen är planen. Men ja, vi får väl se vad jag gör. Kommentera gärna och glöm inte att prenumerera. Och gilla den här videon om ni tyckte om den. Med support så får man också extra motivation. Så att det skadar ju inte. Det går mig offentlig. Tack för att ni har kollat.